ganska okej med tränare. Och efter jag skrev en kontrakt och från 17 mars 2004 började jag jobba. Och båda två spelade, både Bro och Kumpa. Ja. Och under den tiden så pendlar du fram och tillbaka. Så var det JSM 2004. Yes. Kungsbacka var i final. Och Örebro var i final. Men jag coachar inte, därför båda två klubbar är mina elever till. Ja. Kungsbacka vinner, yes. Och du väljer att satsa 100% på tränare för oss. Ja. Sen efter det så följer 3 år med 3 guld. Totalt 4, precis, ja, i rad. Och sen så kommer det x antal resultat med tjejerna, det kommer nya ungdomar, vi har ungdoms-OS, vi har kadett, junior, senior, guld, du har individuellt, du har lag, sensation, för du tog damerna till Sveriges första lagguld, ja. Och sen pallplatser på det, i antal medlemmar, och Boston, USA. Bra coach, du ska få ett namn i Sverige. Du har blivit en bra vän. En efter tre år så finns en bra namn i Sverige och utanland. Precis. Jag är nöjd från KF99 och föräldrar och jag och Svenska Fackförbundet. Precis. Många bra år. På lagtävlingar, till exempel på individuell finns första, andra, tredje plats också. Då var just då. Individuell 2007. Viktor andra plats och Jens Wickenborg på tredje plats till exempel. Eller med Olivia femte plats på VM. Vege och Johanna Berdahl på landslaget på EM. Och så finns 50% därför finns Elin Bremström och Julia von Platten finns i Floret-laget. Och Viktor och Filip finns på Veria herren till exempel. Viktor finns på 5:e plats på junior-EM. Eller Emma finns i 2005 första plats på junior-EM. Och det var många medaljer där på senioren. Okej, finns också på första plats på individuell. Vi också. Mästare. Svensk mästare. Och vad är det där jättemycket? En gång från tidningen frågade mig varför den klubb hela tiden kommer bra resultaten. Och så finns många talanger här. Ah, därför. Glöm inte, det finns kanske en bra tränare samtidigt.